välkomna tillbaka till mig. Och idag så ska jag göra någonting som jag lovade att göra i förra videon som jag publicerade i söndags. Och det är nämligen att göra en haul på vad jag köpte när jag besökte Dollar Store i Strömsund. Alltså så här är det, man har ju inte råd att inte passa på. Jag känner att jag behöver en kundvagn. Och... nej, jag kan inte lugna ner mig. Alltså jag hittar så mycket kul. Ja, så när jag var där så gick jag shitless och jag blev ju helt galen. Så här ser ni mina påsar som jag fick med mig därifrån. Det är hur mycket grejer som helst. Och det var ju hur billigt som helst. Och jag blir ju, alltså jag blir ju helt manisk när jag kommer till såna här butiker. Men jag tycker vi startar igång för att det är en hel del grejer. Är ni redo? Bra. Okej, då kör vi igång. Det första som jag köpte, det var ju såna här läppar och ögonmasker som man sätter på läpparna och på under ögonen. Och jag köpte de här alltså helt enkelt för att jag tycker att de såg så himla roliga ut. Sen så köpte jag ju också 2 stycken ansiktsmasker som ser ut så här. Och det är bara vanliga avslappnande återfuktande masker som jag tänkte kan vara skönt att sätta på ansiktet när man kommer hem från en lång dag eller sådär typ. Vad mer? Jo, jag köpte ju massa våtservetter också, för det går ju åt, för de kostar ju typ bara 10 kronor styck. Där har vi dem. Ja, sen så köpte jag ju också såna här sminkförvaringslådor eller smyckesförvaringslådor, vad man nu vill kalla det. Jag tror jag köpte 4 stycken. Jag är ju besatt av förvaring. Ah! Ja. Så 4 stycken såna här sminkförvaringsboxar som har som små lådor som man kan öppna. Så det blir liksom som en liten minibyrålåda i plexiglas. Och så här. Det var lite gulligt va? Och sen så köpte jag faktiskt ännu mer förvaring. Och de här är inte lika sexiga. Så att det är alltså vanliga såna här lådor som jag tänkte att jag ska ha under i min hur heter det? I hyllan som finns under spegeln i badrummet. För jag köpte andra förut och de var för små. Så de här var en lite bättre storlek. Jag tror de här låg på 20... jo men det står ju här. 20 kronor styck. Alltså sen så måste jag visa er världsrötaste grej. Jag kan inte vänta med de här. Okej, är ni beredda? Alltså titta vad gulliga! Det är små strumpor. Alltså jag har alltid problem med att hitta hundgrejer till Chloe för att hon är så oerhört liten. Men de här är ju skitsmå, de här kanske är lite för stora, men de här är asmå. Så jag tänkte att vi ska testa de här på Chloe. Vad tror vi? Tror att de passar? Vi hämtar in henne så får vi se. Chloe! Sådär, då har vi Chloe. Hej! Är du redo Chloe att testa dina nya strumpor? Varför ser du så rädd ut för? Ja, det här är en present till dig. Är de till dig? Är de till dig? Ja? Jag behöver inte lätt att släppa. Okej, nu är ena på i alla fall. How adorable. Man bara... och så har de så här små antiglidgrejer på undersidan. Ja, vad tycker du Chloe? Du ser helt olycklig ut. Ja, du ser ut att lida Chloe, du behöver inte. Så, tack för att du ställde upp gumman. Ja, så hon verkade ju inte jätteförtjust i strumporna, men jag tänker så här, de här kommer bli jättebra till vintern. Så jag köpte 2 stycken till henne oavsett. Och de här kostade bara 20 kronor styck, alltså det är ju så himla billigt. Jo, jag köpte en sån här badbomb, jag har aldrig testat en sån tidigare. Ni känner säkert igen de här och ni har säkert använt en sån själva, men jag har aldrig gjort det. Den här heter White Platinum och det känns ju som att det är en färg som jag ändå är ute efter, så det kommer passa mig. Så förhoppningsvis så kommer det här göra mitt hår väldigt vitt och härligt. Sen hade ju Andreas köpt såna här 2 skitspray som man sätter i en sån här maskin som blåser ut doft så att det inte luktar skit i toaletten. För vi har en sån maskin hemma som är tom. Jag köpte lite smått och gott som är det här. Här har vi mini ögonfranslim som jag kan ha i handväskan. En handkräm och en sån här liten minikit som man fixar naglarna med. Jag gillade att de hade sån här metall, ja men verktyg, så kan man så här putta bak nagelbanden.
Jag köpte också Embryn utan sol från Coco Brown. Det här var inte det mörkaste. Jag tycker inte den här ger så jättemycket färg. Men den kostade bara 80 kronor så jag kände att det är alltid bra att ha en extra hemma. För att den här ger lite färg tycker jag. Men som sagt, jag vill ju ha den här Ultra Dark. För att som sagt, alltså de här fastnar inte så bra på mig. Det är lite tråkigt men så är det. Här inne har vi sån här bomullsrondeller. Jag trodde att jag tog flera, jag tog bara två. Jag måste typ Andreas ha plockat ur dem från min kundvagn. Så två bomullsrondeller, de kostar bara 10 kronor styck. Okej, nästa grej som jag ska visa er är det sjukaste jag har köpt. Jag köpte det här bara av, jag vet inte varför jag köpte det här. Men det var så billigt så jag kunde inte låta bli. Och jag tror inte på det här. Men ja, okej, är ni redo? Okej, tada! Det här är alltså elektronisk träning för biceps och rumpa. Jag har sett såna här på TV-shop förut vid flera tillfällen. Det finns också såna här för magmusklerna. Jag har ju självklart aldrig tänkt så här, det här är ett bra alternativ istället för träning. Men jag kände, de kostade 150 kronor styck. Och kan jag få en fantastisk röv och armar för 300 spänn så är det väl värt att testa. Om inte annat så får ni lite härlig underhållning här på YouTube. Så jag tänkte så här, vi ska testa rumptränaren idag. Jag är lite rädd, jag ska inte ljuga. Så här ser alltså lilla maskinen ut. Så vi testar här då. Gud, tänk om jag får värsta chocken och dör nu. Okej, jag måste ta med brallorna för det här. Oh! Gud vad rädd jag blev. Oh my god. Alltså jag vet inte om det här med elektroner är bra idé. Jag har så svagt hjärta. Okej, men nu kör vi, nu har jag lovat. Alltså vad är det här för typ av videokanal jag håller på med? Alltså ser ni ifall det skakar något? Eller vibrerar något? Den såhär. Och sen en paus. Alltså jag vet inte om den faktiskt gör någonting. Det känns som att det är bara en vanlig vibrator som man liksom stoppar på skinkorna. Så kanske man inbillar sig att det blir liksom en större rumpa. Och sen är det paus. Nej, nu tar jag av den här. Jag har ingen aning om vad jag precis har satt på kroppen. Men jag kan ju sätta på bicepsvibratorn också. Så kan jag ju lika gärna få vänstra armen lite starkare medan vi filmar här. Okej, byxorna är på igen och vi går vidare. Ska vi testa den här arm stimulation? Ja, man fick två, vad bra. Jag tänkte så här, man fick bara en, för jag köpte bara en. Men vad bra, då får mina armar bli lika starka båda två. För så här ser de ut inuti, det är där man stoppar in ett litet batteri. Och som sagt, på andra sidan så har vi ju elektronerna eller klistret eller vad man säger. Vi börjar med höger armen. Så den ska liksom sitta där. Oj, vad varm den blev. Nej men gud vad obehagligt. Oh my god! Hela min muskel började hoppa. Okej, jag måste zooma in på det här. Okej, kolla nu guys. Ser ni att det vibrerar här? Alltså ser ni hur den skakar? Det här är helt sjukt. Okej, jag stänger av den här. Det här var typ så läskigt. Okej, ska vi gå vidare? Ja, det gör vi. Okej, sen så köpte jag också två såna här ansiktsmasker. Varför jag köpte två vet jag inte. Jag tänkte kanske ge en till Leonora. Så att det här är bara sådana som man sover med. Och ni ser ju spegeln bakom mig att jag har blåa gardiner som släpper igenom jättemycket ljus. Så att det är väldigt ljust på morgonen. Och jag blir väckt väldigt tidigt. Att jag går upp 7 ofrivilligt varje morgon. Fast jag inte behöver. Så då kände jag så här, men då köper jag en sån här. Så kan jag täcka liksom, ja men solen strålar. Visst är det ganska söt? Så såg den ut. Ja, sen köpte jag en sån här BH också. Som har hunnit bli skitig. En sån här vanlig mjukis BH. Den kostade 60 kronor. Alltså jag höll på att säga att det var typ dyrt för att vara dollarstore. Sen så köpte jag lite tråkiga hemgrejer i form av Vanish Gold för fläckar. Jag fläckar ner mina kläder hela tiden. Och såna här wipes. De är ganska smidiga ifall man får besök och bara snabbt ska liksom tvätta av typ toaletten eller handfatet eller sådär. Sen så köpte jag även lite sminkgrejer. Bland annat den här. En LED-pincett som ser ut så här. Det är alltså en pincett med en LED-lampa som man ska se vart man noppar. Oj, alltså det var typ nästan lite för ljus. Jag ser typ inte vad jag gör. Alltså jag vet inte om jag gillar det här alls faktiskt. Nej. Det här var faktiskt inte så jättebra.
Vilken besvikelse, jag tror det här skulle vara värsta grejen. Ja, jag får väl återgå till en vanlig bussett eller använda den här utan lampan bara. Det är ju inte direkt som att den här kostar en förmögenhet, ska se om det står något pris här. Nej, men jag tror att den här kostade max 20 kronor, så att det är okej. Okay. Sen så köpte jag massa eyeliners, för jag känner varför inte. Så tre såna här eyeliners för 10 kronor styck, det tänkte, och jag tar alltid slut på mina eyeliners, så jag tänker varför inte, jag kan testa. Nu är bara frågan hur tippen är på dem, alltså jag har ju inte jättehöga förväntningar. För man får ju oftast vad man betalar för. Jo men den ser ganska fin ut. Vi ska se här. Jo då, men det här ser ju lovande ut vet ni. Det kan nog bli bra, eller hur? Så här är en annan sminkpryl som jag köpte som jag är väldigt osäker på, men den såg så fin ut. Och det är en liquid highlighter. Så ser den ut och jag tror att den kostade typ 20 kronor eller någonting sånt. Alltså jag behöver ju verkligen inte fler highlighters, jag har hur många som helst. Men jag var så sugen på att testa den här och jag tänkte lite så här att man kanske kan blanda ut den och ha typ på kroppen och så. Ska vi se hur den här blir då på kroppen. Oj, den var väldigt pigmenterad. Alltså ni ser ju väldigt mycket färg, men det är nice. Behöver man bara jättelite. Så ja, den köpte jag. Och en sista grej som jag köpte, varför jag köpte den var också så himla oklart. Det var som en liten ansiktsmask-kit som har tre olika leror som man ska ha på tre olika användningsområden. Så att det är alltså en rosa, en grå och en ljusgrå. Och enligt den här så ska man ha den rosa på kinderna, den grå i pannan och mörkgrå på hakan. Så de har väl olika användning, alltså de har ju väl olika grejer som de jobbar på. Två sista grejer som jag ska visa, sen är jag klar med shoppingen. Och det är nämligen Prosecco Pong. Jag köpte två för att det var bara 6 glas i varje och 3 bollar i varje. Och jag känner att man kommer ju tappa bort dem. Så då köpte jag såna här och jag gillar ju inte öl. Jag är ju mer prosecco-tjej. Så att nästa gång jag har fest eller bjuder över folk så kanske jag har lite prosecco-pong. Det är väl lite mysigt. Det här var alltså all min shopping. Så nu är vi klara. Så tack snälla för att ni tittade. Jag hoppas att det var roligt. Och vi ses igen på söndag. Och glöm inte att prenumerera på kanalen så vi är jätteglada. Okej, vi hörs hörni. Puss.